Det går lite rykten från Karlberg att vi har fått ersätta det. Ja, och det ska tydligen vara Henok Goitom som rattare, som någon form av programledare. Ja, det känns som ett 2+ val, visserligen. Men han har gjort lite media. Köpa. Han har gjort media och jobbat på Discovery och allt sånt där. Men det är ju sidekicken som har ställt sig störst frågan. Ja, Panos Dimitriadis ska tydligen vara sidekick. Du Panos, Svanemark tror inte att du kan greja hans jobb. Han vet att han är petad, det är därför. Vi ser inte i Studio AIK med mig, Panos och våran hemliga supergäst nu på fredag klockan 17. Ja, hur som helst, det är direkt från Marbella, direkt från träningslägret, och det är Studio AIK och det är med 2 stycken profiler. Det kan ändå bli mäktigt. Det är okej, men lite surt att vara petad alltså. Ja, men det är inte första gången. Nej, tyvärr.